det inte bara smörväder eller jävla regnande ibland också? Det är så, va? Ja. Bara solsken hos oss. Det är bara lite hög luftfuktighet. Det är så, det är som i Thailand ungefär. Ser du, Bengt? Är du nöjd? Totalt sett skitbra. Vad säger man vädret nu då? Mysigt någonstans. Kanske inte just här.